Så tänkte jag läsa den här uppgiften 2.8 i den här versionen av boken. Det är en glidskena som vi ska prata mer om sen. Vad det är, men man brukar en modell av den som att det är något som rör sig ut efter den här linjen här. Man har en kraft som trycker här som gör att den här får flytta sig bara ut efter den här riktningen. Det vill säga man approximerar att den finns inget glapp här, den får inte röra sig upp och ner här alls. Den får bara röra sig ut efter här. Och vi kommer dessutom sen att prata om att den får röra sig utan friktion. Så man kan redan nu se att det är mycket som har med modellering att vi har en modell av det här verkliga skeendet. Jag har en modell av, och modellen kommer att vara en förenkling som är att den får bara röra sig ut efter här och utan friktion och inte alls i den leden. Men uppgiften handlar alltså om att dela upp den här kraften i komponenter. Så därför tänkte jag göra det. Så börjar man med att göra en liten skiss. Så man tar först en och ritar kanske lite grann så här. Här är glidskenan. Så en liten skiss av den här linjen. Så får den röra sig här. Så kommer in en kraft som står att den är 10 grader mot den här glidskenan. Man kan förstås använda linjal om man vill, tycker jag är snygga, men det här är bara en skiss, det är inte så otroligt noga. Så det här är alltså enligt uppgift 10 grader. Så kommer en kraft här som står F, så det trycker alltså här. Det är någon apparat som pumpar här. Och nu är frågan, hur ska vi dela upp den här kraften i den här leden? Som de kallar T för tangentiell. Och den här leden som de kallar N. Det vill säga T-led och i N-led ska vi dela upp den här kraften F. Och det första man bör fundera på då är den här kraften skulle vara lättare att dela upp när den var här borta. Och man kan få den känslan att man får flytta den hit. Man måste tänka efter, får jag det? Då går man gärna och tittar i boken så står det där om det som kallas Principle of Transmissibility. Vet man inte vad det betyder på svenska så kan man gärna slå upp det i vår engelska ordbok. Då står det förflyttningslagen för krafter. Man får flytta, om den här är en stel kropp, det vill säga den här böjs inte. Om den här böjs, då när man trycker här så skulle det vara som att om den här är gelé så blir inte kraften här vara samma som kraften som kommer in här. Men eftersom den är rigid, den är stel, så när vi trycker här så blir det precis samma kraft som kommer här. Man får flytta kraften utefter verkningslinjen, som är den här verkningslinjen här. Utefter vilken kraften verkar. Så om vi nu flyttar den hit, då ritar jag den här. Och då är det ett tips att rita streckat. Så man inte tror att det är två krafter, en kraft här och en kraft här, utan det här är samma kraft som jag flyttat ut efter den här verkningslinjen. Men när det börjar bli mycket saker i figuren så ritar man en ny figur. Sen kan jag här vara på ett kladdpapper, så man måste inte göra det precis direkt så att det blir perfekt. Så det här är punkten nu. Det här är den här punkten. Så delar vi upp det i, då har vi en kraft som är här. Så blir det lite överdrivet nu, men det som sagt är bara en skiss. Så vet vi att det här är 30 grader. Och så ska vi dela upp det här i den här kraften F. Så ska vi dela upp en komponent här. Så vi kan kalla FT. Och en komponent här utefter så jag kan kalla Fn. Men nu är kruxet som följer att den här pekar ju i andra riktningen än den här axeln är utsatt. Det vill säga om jag ska göra enhetsvektorer så skulle jag säga att den här enhetsvektorn n hatt pekar i den riktningen och den här pekar i den riktningen. Det vill säga min totala vektor F vektor är lika med ft t hatt plus fn n hatt. Och då ser vi att fn här, eftersom n pekar dit och så kommer fn att vara negativ. Fn negativ. Så man kan skriva upp det för att komma ihåg det. Det vill säga om man ska peta här så ska man kunna sätta ett absolut belopp här. De gör det inte i boken. I boken låter de att det här talet är negativt, men vi sätter ändå ut det så här. Men om vi pratar om längder så det är bra att kanske tänka sig så här. Att vi har absolut belopp här. Så att det här är ett negativt tal. Men det här är ett positivt värde som står i figuren. Och nu vill jag ha vad det är. Och då brukar jag rita en till. Så här. Det blir mycket
trianglar nu. Den här är en rättvinklig triangel. Det är 40 grader här. Det stod i uppgiften att FT var given. Vi vill veta vad F är, magnituden, eller längden på vektorn, som man ibland betecknar F, absolut belopp. Så vi vill veta F, absolut belopp. Och vi vill veta Fn. Så de här två vill vi ha ut, det var uppgiften. Och då ser vi att, återigen kan vi gå PT och skriva absolut belopp där. Då ser vi att trigonometrin säger att Ft genom F är lika med cos 40 grader, Ft genom F. Så ser vi att Fn genom F skulle vara sinus, men nu var det inte F som var given. Vi kan ju räkna ut den först och sen stoppa in den här, men det kan vara bra att uttrycka, öva sig på att direkt uttrycka något man vet. Vi vet Ft, så därför kan det vara bättre att säga, vad är det här förhållandet? Jo, det är tangens. Det vill säga, om vi slår in det här på miniräknaren så kan vi direkt få ut svaret. Så det här är alltså F lika med Ft. Nu måste vi flytta ner cosinus där, så det är genom cosinus 40 grader. Så det här är 75 newton genom 0,766, om man slår på miniräknaren, newton. Och om man slår det så blir det alltså då 98 newton. Och här så får man på samma sätt, kan vi ta en pil. Det här blir, jag flyttar upp lite, det här blir då, absolut beloppet blir 75 tangens 40. Och det blir alltså 75 gånger 0,839 newton. Och då får jag 63 newton. Sen kommer ihåg att det här är absolut beloppet. Så man ska skriva ett svar här. Svar. När man är på tentan så vill man skriva tydligt. Svar F lika med 98. Fn lika med. Det finns en stor chans att göra fel här. Kom ihåg att Fn var negativt. Så det här är inte svaret 63, utan svaret är minus 63. Det får visa att man förstår att det här är en vektor. Det vi var ute efter totala vektorn är en vektor förstås. De här kallas skalärkomponenterna. De kan vara positiva eller negativa. De visar riktning gentemot, alltså riktningen relativt de här basvektorerna T och N. Så det här är svaret. Så när man tittar i boken, i facit, så brukar det stå 3. Då står det 3 värdesiffror. Då kan man fråga sig, det var ju konstigt, för det var ju bara 2 givet i uppgiften. Då sitter man, och tänker på det, och så bläddrar man i boken, så ser man att det står faktiskt här i den här versionen av boken som jag har då, i version som helst, så kan man hitta att det står faktiskt att alla tal kommer ges som är 3 värdesiffror, om man bestämt det. Så där ska vi visa då att man ska, medan man sitter och jobbar, så det är bra att försöka koppla det här till boken, inte bara lösa uppgiften, utan koppla vad som står i boken. Verkningslinje, rigid, alltså stel kropp, principle of transmissibility, alltså slå upp det, förflyttningslagen för krafter, och så det här med negativa svar. Det var allt.